Det är bara 3-2 mot KF i det. Hur ser du nökt vid det? Ja, det är inte nökt vid det när vi tappar 3-2, men allt är nöjt att vara nökt. Det kommer väl att tro att det är och det är 18-8-0 och 2-1 kommer på 2-2, men första sättet går galet. Vad är det som går galet? Det där man spelar på 15 sättet och så är det här att vi börjar tappa på en väg mot dem. Ta skeda eller ha gå server på en väg och vi missar på det och det kostar nog så dyrt på en väg. Helt några jag vet att det är ganska helt runkar. Det är väl kanske men du vet vad ska jo det är röntnar här stadväck som spelar in kött om chatten där är några som har spelat lunch men där är rättligt ungar och det kör bollen i rum tar är förblöjter som kommer så ja det är det. Fjärde data ska det vara när för Arjar. Vånande kommer vi nog plats upp men det kräver att vi vänja och trycka på oss själva och så där. Men jo att så plats blir så inte så Sean hemma ser man nästan på förmånsare men alltså allt kan ju hända så det. Alltså Sean är alltid gott att vinna men vi spalt och inte väl det. Det är hade inte ordentligt gott nog men det är alltid gott att få se in hem. Hur spalt det inte väl det? Vi tar då utsjuliga några personliga filer och nät alla såna och mottagnar så låter inte och så är det all uppe och simpelt för lite tempo. Det är snurr. Det taxa kontrolla då med lokal för det ut i 5:e sättet. Hur är det? Ja, jag konstaterar personliga filer och vi blev vi ett kvar hur hävingar och ta mavra kött tempo. Till att det samlas så mycket väl upp i Mjølnir. Vad det vänner för kappningar här? Vi är jävla nutjar till omkring att morgonen trutjar för att vi linan i fjör inne. Och då är vi bara göra vårt bästa men vi satsar på lite över ända. Alltså helst topp 3.